Det ser ut som Rundström Mörkeby kan vinna för en gångs skull hemma ja. Nu. Ja, det har varit lite svårt för det. Förlorat Sverige hemmamatch för hela tiden. Ja, men det ser ju bra ut i alla fall. Nu ser det ju bra ut. Men tyvärr så åker ju Bödan ner i femman, så det är ju inte bra. Nej, en annan är ju därifrån helt. Ja. Han är jävla tur det inte blåser så hårt. Ja, det är inte så mycket som kan vifta fel ändå. Men jag är väldigt tacksam att vi vinner på hemmaplan, håller nollan i ett derby. Vi har haft svårt med det i den här säsongen. Så att, nu har vi uppnått målet som vi satt innan. Vi har sagt att vi skulle ha mer poäng förra året. Nu har vi tagit 34 eller 33 förra året. Så vi har uppnått det målet och det känns jättebra. Ja, som jag ser det så börjar vi ju ganska bra medan vi är 11 man mot 11, men första kvarten är helt okej. Jag tycker vi har bra intentioner i matchen, men sen får de ju straffen och sen tyvärr en utvisning på oss i samband med det. Då räcker vi inte till, då blir de bättre än oss. Det är inte mycket att snacka om. De får ett övertag och vi ligger ju inte i botten för inte. Liksom det, vi har det tungt när det går emot oss, så är det bara. Vad tyckte du om vädret i första halvleken? Ja, det var typiskt höstmatch kan man säga. Så. Ja. Men så är det.